omgången omsatte knappt 160 miljoner, att jämföras med dryga 125 miljoner i fjol. Nu testar vi på nytt. V75-7, Axevalla, gott nytt år. Klart för start. Klart. Då är vi iväg i årets sista lopp, Sylvesterloppet. Då är vi iväg galopp för nummer 3, Konrads Janne. Direkt till ledningen 6, Phoenix Photo. Leder med 7 Chiefs på sin utsida. Där bakom följer i rygg på ledaren 1 Amigo Racer. I en tredje spår. Vi ser ekipage nummer 3. Kommer att Janne Rickardens Skoglund. Diska 3. Framåt via tredje. Strax först i andra spår. 2 Timo Lane. Det är nummer 6 Phoenix Photo som leder upp mot första 500 metrarna. Nu med 2 Timo Lane på utsidan. Halvvarvet 16,4. Där bakom följer ett Amigo Racer i rygg på ledaren i andra spår. Har vi 7 Shapes invändigt som 3 nu, 4 nummer 5 Oxidizer. Då nummer 2 Timo Lane har gått ner i rygg på ledande 6 Phoenix Photo. Framåt först i andra spår då nummer 7 Shapes och med sig nummer 4 Bransby's Jukebox som nu attackerar via tredje spår. Med i tredje också nummer 9 Sensero Jet. Här kommer nummer 4, Bransby's Jukebox fram först i andra spår. 9, sen ser du gett ner i tredje utvändigt, fjärde utvändigt, 11, Greenfield Aiden. 1000 meter för ledande, 6 Phoenix Photo, 17,2. Tittar vi ännu djupare ner i kön så har vi som 5 i andra spår, nummer 12, Vagabond B. 6 utvändigt, 13, Sahara Piot. Avslutar i andra spår, det gör 15, Pacific Face. Där framme leder Jorma Kontio och nummer 6 Phoenix Photo som strax har 1300 meter kvar till mål. Leder med 4 Bransby's Jukebox på utsidan, andra utvändigt 7 Shapes. I upp mot passeringen då för 1500 meter dit nummer 6 Phoenix Photo kommer till och passerar på 17,2. Ledaren följer 2 Timo Lane, tredje invändigt 1 Amigo Racer via tredje spår inför slutrundan 11 Greenfield Aiden. Med som 2 i tredje spår 12 Vagabond B. Med i spåren också från kön 15 Pacific Face som är 3 i tredje spår. Strax ut på den sista bort i långsidan här i Sylvesterloppet 2020. Vi har längdens ledning där framme för nummer 6 Phoenix Photo. På utsidan 4, Bransby's Jukebox. Fortsatt gott gående sitt tredje 11, Greenfield Aiden. Medan bakom 12, Vagabond B. Passering 2000 meter på kilometertiden 16,3. 11, Greenfield Aiden tar sig fram utvändigt. De ledande 6, Phoenix Photo när vi går in i slutsvängen. Fortsatt medan bakom 12, Vagabond B. Ut på ledaren har vi också 2, Timo Lane. Men det är nummer 6, Phoenix Photo som leder med halva längden nu för 11, Greenfield Aiden. Som går i närkamp i andra spår med som 3, 12, Vagabond B. Längre bakifrån också nu framme som 4, 15, Pacific Face. 11, Greenfield Aiden tar över även upploppets början. Då kommer 12, Vagabond B via tredje. Invändigt kontrar också 6, Phoenix Photo. 6, Phoenix Photo kommer tillbaks. Mitt i banan, 12, Vagabond B mellan hästar 11. Greenfield Aiden med den nummer 6 Phoenix Photo med grepp för längst ut också 15 Pacific Face. Det är sten och fördel 6. Vilken avslutning på året för Svante Eriksson, tränade 6 Phoenix Photo, Jorma Kontio som vinner Sylvesterloppet den här
en multi-jackpot omgången. Och belöningen, Stefan, 337 080 kronor. Rakt in på kontot. Ja, jättegrattis till Svante Eriksson. Och sen måste jag berömma Jorma Kontio. Han är så vass att köra i ledning. Alltså, han går ju knappt att besegra när han sitter i ledningen. Det var en vältränad fin här, så det var ju femte gången han gick i ledningen här nu och femte segern. Men jag trodde han skulle åka dit i sista kurvan när de här tanksen kom. Grenfell-Aiden, Vagabond Bio, Pacific Face. Men han hade både löphuvud och styrka nog att hålla ut dem med stödet av Jorma Kontio. Jättegrattis! Superfoto Cosmos levererar den här kvällen. Pappa till Dark Roadster, pappa till Phoenix Photo som avslutar här. Ingen dyr hingst, Stefan, men uppenbarligen en nyttig sådan. Ja, ruggigt bra med fängst. Alltså, han har ju varit underskattad i hela sitt liv i stort sett. Det var ju en jättefin häst när han tävlade och sen han gick till Abel. Han har ju lagt både stjärnor och matnyttiga hästar, så att det är fantastiskt bra. Men Stefan, det du är inne på, det är ju en svettig prestation här från såväl Phoenix Photo men även såklart väl understödd av Jorma Kontio. För när de svänger in på upploppet, att Phoenix Photo med sina 400 000 på kontot får en sån som Grainfield Aiden och Vagabond B, den förstnämnde, verkligen över sig också. Det känns som att Grainfield Aiden till och med kopplar ett litet grepp på Phoenix Photo, men att komma tillbaka och vilken stridsmoral hästen visar. Ja, en fantastisk stilsmoral visar hästen. Plus att Jorma Kontio, det som jag tycker han är... Det är få kuskar som är vassare än han att köra ledning. Alltså, där är han otrolig. Alltså, det är svårt att... Han fick ju stödja sin häst genom sista kurvan. Att man går ner lite. Han fick använda vänsterstången mycket. Åh, herregud, Svante. Efter den här långa vilan, vad går igenom i kropp just nu? Ja, de har inte ropat ut resultatet, säger han. Men du var först i morgon. Ja, men det kan vara något annat. Om han vann, då jävlar att... Du vann med en längd, säger de i mitt öra. Ja, fy fan. Gick det bra, Jorma? Vann du? Jag har fått klartecken från Jorma här också. Tror du nu? Tar jag! Fan vad skönt alltså. Beskriv känslan, fan. Det är helt otroligt. Helt sagolikt alltså. Han har inte startat på ett halvår, liksom. Trimmat och tänkt, nu jävlar, måste vi ställa ordning, men det är, man tror aldrig på det, liksom. Sen han kommer här i sista sväng och har de här monsterna på utsidan, liksom, Grainfield Aiden och Pacific Face kommer. Och han var så? Då ser han liten ut, men så ser man när det här kolsvarta kommer i ögonen, då vet man att nu är han bakom. Vad säger de om ditt 2020? Det börjar med 8 hästar och nu är det 30 hästar på listan. Och nu avslutar du med en seger i Sylvesterloppet. Ja, nu tar jag ett sabbatsår här. Nej, det är helt fantastiskt. Alltså, vi var så långt nere på botten här för ett år sedan, men det kändes som att vi behövde dit och vända. Jag är så glad. Jag är verkligen glad. Jag älskar den här hästen. Alltså, han har något inom sig som är liksom svårt att beskriva, som man märker hemma. Att han, det är något helt annorlunda i den här hästen. Men sen ser han inte så rolig ut och Jorma var missnöjd i värmningen. Man visar mig, låt han bara göra sitt jobb. Släpp dem hit men inte längre. Liksom. Det gäller bara lita på honom helt enkelt. Ja, exakt. Ja, han är så jäkla kung. Alltså. Vad händer nu då? Hur ska vi fira det här? Vi ska köpa champagne för 337 lax. Underbart. Det blir lite kalas nu förstås. Ja, det kan bli det. Det tror jag. Absolut. Även om det är svårt att ha kalas just nu. Så. Vi får ha ett utomhuskalas. Med distans. Med distans. Bra jobbat och stort grattis. Och, ja, det här var runda av 2020 på bästa sätt. Eller hur skulle du beskriva? Nej, det är för bra för att vara sant. Alltså. Det är liksom... Nej, det var precis pricken över hit över det här året som har varit jättebra. Och liksom, nej, jag tror alla, de flesta har haft ett skitår det här året, men det har varit det bästa i mitt liv. Liksom, så att, jag är ruggigt stolt, glad över hästarna och hela teamet runt som jobbar i stallet och allting. Så att, ja, så är det. Stort grattis och gott nytt år. Gott nytt år.